Gör det ont på riktigt? Lisa crime scene number 2. Gustav går på er. Gustav! Det var jätteont. Mina tår. Vad syns det då? Åh, kolla blå! Lisa, kolla på Lisas tå. Den är faktiskt blå. Om ni ser. Och det är på de andra. Nej, du får kolla på mina tår. Lisa hatar sina tår. Man får inte se. Nej, nu bara sa något annat för. Au! Aj! Aj, det är skitont! Aj! Jag kommer inte kunna dansa på typ 3 år. Jag kommer inte kunna dansa. Och så är det så fräsch just nu också. Ut på bloggen. Alltså det här är sjukt! Den är totalblå! Uppsvullen! Ja, faktiskt. Gabbe! Vi ska se gärningsmannen. Du inte kunna dansa nu. Nej, det här är gärningsmannen. Och hans mordvapen var en panna. Jaha. Nej, mordvapnet är alltså här. Ja. Hur såg tån ut? Blå. Hej då!